Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. I dagens video så ska jag visa hur ni väldigt enkelt gör en egen laptopväska. Här har vi den färdiga och den är gjord av ett tjockt filtmaterial. Och det här är så enkelt så att jag vet inte vad. Det kan kanske vara det enklaste projektet som ändå är det mest användbara. Så är ni ute efter ett riktigt enkelt 5 minuters projekt så kan jag verkligen rekommendera det här. Det enda ni behöver är tyget, ett tjockt filttyg i det här fallet, och det enda som jag har gjort det är 2 stycken raksömmar. Och sen har vi det här lite bredare svarta elastiska bandet som alltså håller ihop allting, och det har jag sytt fast i samma i den här enda sömmen, en på varje sida som jag har gjort. Så enkelt är det. Det är väldigt få steg i det här projektet. Okej, då sätter vi igång. Och som sagt så har jag ett väldigt kraftigt filttyg här. Som ni ser så är det extra tjockt. Och det är det jag rekommenderar till just det här projektet. Och det är lite stuvt när det är nytt. Gör ganska mycket motstånd, eller vad man ska säga, när man försöker vika det och så. Så tänk på det, men sen när ni har använt det lite så kommer det att forma sig efter det ni har den till. Sen har vi det här elastiska bandet, valfritt, men jag tyckte det var snyggt med ett svart lite bredare. Sen har vi en sytråd som matchar, så alltså samma färg som filten. Och sen knappnålar behöver vi och en sax. Och sen så behöver ni såklart en symaskin också. Och som ni märker så har jag inget mönster eller någonting, utan ni behöver helt enkelt bara mäta ut efter er laptop som ni såklart ska ha den här till. Så här lägger ni ut filttyget på längden. Och jag ska visa med min laptop hur jag mäter ut det här. Så, när ni mäter ut hur mycket tyg ni behöver så lägger ni ut det på det här viset. Och det behöver ju givetvis vara lite bredare, men inte alls mycket. Utan här behöver vi alltså ungefär kanske alltså 4-5 cm max. Så ingen stor sömsmån eller någonting. Så det här är ju superbra om ni kanske vill göra det här som en present till någon. Det enda ni behöver veta då är måtten på deras dator, men det är ju ganska lätt att ta reda på eftersom de flesta är ungefär samma storlek. Okej, nu ska vi alltså vika ihop den som den ska vara, bara så att ni ser att den passar och hur långt ni vill ha det här locket och så vidare. Så vi börjar med att vika den rakt över för att se hur bred den är. Och det andra som återstår här till vänster, det kommer ju såklart att bli locket. Och där kan ni välja om ni vill att det ska överlappa helt till andra sidan eller om det bara ska gå till hälften eller någonting. Okej, och såklart när ni mäter ut hur mycket av det här elastiska bandet som ni behöver så behöver ni givetvis bredden på er laptop och sen lite extra då eftersom det behöver vara lite längre. Okej, så steget är alltså att vika det här över för att se hur djup den här väskan behöver bli. Så här ungefär. Och sen markerar vi helt enkelt med någonting här så att ni vet att det är här. Och då kan ni markera antingen ner till där ni viker eller här på höger sidan. Och som ni ser så är det här tyget, det här filttyget är väldigt tjockt och kraftigt och styvt.
Så det ger lite motstånd nu, men sen när det liksom, efter ett tag så kommer det att vänja sig. Och anledningen till att jag valde just filt är dessutom att det fransar sig inte alls. Så vi kan alltså bara klippa kanterna och behöver inte liksom vika in eller sy någon extra söm eller zigzag eller någonting, utan man lämnar helt enkelt det så här utan vidare. Hur praktiskt som helst. Okej, när ni har mätt ut det här efter er laptop så ska vi alltså hålla fast det här såklart med hjälp av knappnålar för att få allting på plats innan vi syr med symaskinen. Så där, nu har jag gjort likadant på andra sidan, så nu ser ni här hur det ska se ut så att säga. Så allting är fastnålat på plats med knappnålar. Och nu ska vi ägna oss åt bandet. Så det här är ett ganska kraftigt eller styvt, lite bredare elastiskt band. Och det här måste ju sitta placerat så att det passar hur brett ni vill att det här locket ska vara. Så om ni inte har ett som går, som överlappar helt och hållet, så kan ni sätta det lite högre upp. Men är det så att själva locket är liksom lika långt eller lika brett som väskan, så sätter ni det helt enkelt lite längre ner. Så tänk på det. När ni har tänkt ut placeringen så sticker vi helt enkelt in den här kanten. Vi petar in den mellan de två filtbitarna, och på det här sättet så kommer vi alltså att sy fast det här. Samtidigt som vi syr den här enda raksömmen som håller fast våra två stycken. Det enda som kommer att hända är att den här grå tråden kommer att bli synlig på det här svarta. Så om ni är jättepetiga och absolut inte vill det, så kan ni ju såklart sy fast den här separat med svart tråd och sen sy runt om med grå. Men jag tycker inte riktigt att det är nödvändigt, men bara så ni vet det, om ni är lite mer avancerade så kan ni alltså göra det. Sen är det alltså bara dags att sy. Och som ni ser här så syr jag väldigt, väldigt nära kanten. Så inte längs med pressarfoten, utan jag syr längs med den här inre kanten på pressarfotens kant, eller på pressarfoten. Så där, nu har jag sytt mina två raksömmar, och som ni ser här så ja, det här är det enda steget som behövs. Vi är i princip klara nu. Så här ser det ut. Väldigt nätt och snyggt. Jag kan faktiskt rekommendera att ni syr två gånger, alltså att ni syr fram och tillbaka bara för säkerhets skull, för att verkligen hålla fast allting. Dels så kan det ju vara så att laptopen är lite tung, och man vill ju såklart inte att den här sömmen ska spricka. Dessutom sitter den ganska nära kanten och tyget är ju ganska tjockt, så att det kan faktiskt löna sig att sy dubbel söm, alltså att ni syr fram och tillbaka två gånger. Nu har jag såklart förberett här, så jag har lagt min dator inuti bara för att jag ska kunna demonstrera. Så sen viker vi alltså över locket på det här viset. Mitt är ungefär 2/3 av bredden på själva väskan. Och sen kan man såklart peta in den här under bandet. Och som jag sa tidigare så är nu det här tyget, när ni precis har gjort det här tyget är tjockt och ganska styvt när det är nytt, men sen när ni har använt det ett tag så kommer det liksom att vänja sig och mjukna. Så här ser det nu ut när det är klart och det hålls fast här med hjälp av det elastiska bandet. Så det här är nog kanske mitt favoritprojekt någonsin som vi har gjort, när vi gäller på att göra någonting snyggt och enkelt och väldigt, väldigt snabbt. Superenkelt. Ni behöver alltså bara en enda söm
Och jag är jättenöjd med resultatet och tycker faktiskt att den här inte alls ser så simpel ut som den faktiskt är, utan jag tycker att den här är riktigt, riktigt snygg. Väldigt minimalistisk stil. Och ni kan sy det här i andra material så länge det är någonting som är lite styvt. Men jag tycker ändå att det här tjockare filtmaterialet verkligen passar bäst. I och med att det också skyddar er laptop om ni har den i väskan då. Skyddar kanske mot fukt eller lätt att hålla rent. Och dessutom lite stöttåligt eftersom det är så tjockt och lite mjukt. Så att jag tycker verkligen att det här filtmaterialet är det bästa. Givetvis så skulle ni kunna göra en variant på den här med i princip samma mönster. Om ni kanske vill göra någonting som är kiltat, alltså kanske ett bomullstyg med sån här stoppning emellan. Och om ni vill se någonting sånt, om ni har någon speciell idé, så skriv gärna i kommentarerna så ska vi se vad vi kan hitta på för någonting i framtiden. Givetvis skulle man kunna göra någonting med ett annat foder. Eller ja, precis. Så har ni några speciella idéer så skriv ner det i kommentarsfältet här nedanför. Sen om ni skulle vilja dekorera det här så kan ni ju faktiskt fortsätta på just det här projektet som vi gjorde nu. Man skulle kunna tänka sig att man syr fast någon form av broderier eller någonting på utsidan. Men det här var allting för idag och det här var ett riktigt 5 minuters projekt. Så det var allting för den här gången. Som sagt, skriv vad ni tycker i kommentarerna. Glöm inte att ge mig en tummen upp och glöm inte att prenumerera på våran kanal. Vi har massor av tidigare videos. Glöm inte att trycka på den lilla ringklockan så får ni ett meddelande så fort vi lägger upp någonting nytt. Det var allting för idag och vi ses nästa gång.